Jaha, då är det lördag 12 november och det är en ganska råkall dag, disig, dimmig. Och som ni ser så har vi ingen snö än. Och det är ju kanske skönt det. Men frågan är hur kallt eller varmt vi har. Det återstår att se här. Vad säger ni? Ja, 1,8 grader. Då är det ju inte så kallt. Snarare tvärtom. Det är ju varmt. Ja. Men ja, så här ser det ut i alla fall idag. Och det är väl bara att acceptera, antar jag, denna lördag 12 november 2011. Får se vad vi hittar på idag. Inget är bestämt ännu. Ha det bra, hej!